och ska köra där och sen att man vill åka fort så får man ställa sig lite längre fram, så får vi göra upp en fri placering. Fyra minuter kvar till start. 9.56 är klockan. Den här strålande sommardagen. Första juni är ju fantastiskt att vi fick sånt här härligt väder. Det är så kul ut i början på veckan. Pratar om regn och annat, men det vänder.